Okej, det såg ju väldigt ljust ut. Nu har jag sagt att jag ska gilla det här vinet tydligen. Inte? Nej, alltså jag vet inte. Det var bra att testa. Men det smakar ju inte rött. Nej, det är det som nej, det gör det inte. Men jag fattar, gillar mig inte rött. Så, men det är bra att testa i alla fall. Det är enklast det röda som finns. Ja, men det kan jag hålla med om. Det var inte lika. Det var inte så här som jag vanligtvis säger såhär, åh nej. Men det var inte heller, ja, jag vill jättegärna ha det. Ta två glas rosé. Ja, eller jag vill ha det. Du, vill du ha det? Men jag tar nu ett rosé först. Ja. Och sen först kanske. Ta den här i bakgrunden. Vill du ha ett glas till? Smaka på denna, Madhouse från Nya Zeeland. Ja, oh, du, den var riktigt god. Oj. Oj, vad god den var. Så här rosé-torsken. Nu blev jag glad. Jag känner redan service 10 av 10. Helt. Men om någon är så här, jag gillar folk som är nördiga när det kommer till vin. Alltså, nu ska jag inte säga det, men ni förstår vad jag menar. Folk är så här, åh, där, berätta lite. Skål. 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 Jag vet inte. Skål! Vi har rummet på tredje våningen. Ja. Det har blivit uppgraderade. Oj, tack! Och sen har vi runt omkring där då. Perfekt! Det är så här när man reser med oss. Jag och Diana ska vara borta en natt. Det här är mitt bagage. Nej, jag skojar. Det är bådas. Vi har varit på vinlunch. 302 har vi. När Diana bara bär vinglasen och jag bär. Vänta här nu. Vi har lite tekniska problem med oss. Nu, välkomna. Nej men, det är den här jag har på mig. Är det? Ja. Åh, det är det fan. Ja, det är det. Åh, nice, jag ville verkligen ha en sån. Nej, vad det? Nej men sluta. Oj, they know the hangover cure. Sluta. Bak i spel, det här är gulliga så jag vill. Ja men alltså snälla. Jag yeah, fucking love you guys. Legender alltså. Men. From us to you, thank you. All right, okej. Okay. Vi har goa 45 minuter på oss att göra oss klara. Det är ju perfekt. Ja. När det kommer till två tidsoptimister. Men, jag känner spontant. Vi har rosévin, det finns chips. Det är inte så mycket att klaga på. Situationen är man, vi klarar allt. All right, vill ni se den här jackan på? Ja, det vill ni. Jag kommer också länka mina outfits i beskrivningen. Fet? Ja, den var riktigt fet. Jag liker den väldigt gott. Det här är ett perfekt läge att säga att den här videon är i betalt reklamsamarbete med just Junkyard. Och med min rabattkod NT10 så får ni 10% ytterligare på allt som är nedsatt på hemsidan. Och med koden NT20 så får ni 20% på ordinarie priser. Om det är en sak jag har lärt mig så är det att Tanja är jävel på pingis. Vem hade trott? Så, ifall ni alla kunde utrymma... Jag har frågat igen. Inget att gula mig. Nej, inte det. Det finns inte kioskbuskan i ett fall. Jo! Nu måste vi hitta det. Nu måste vi hitta det. Ja! Det här må vara den oklaraste vloggen ni har varit med om i hela ert liv. Ska vi gå? Okay. Vi är på fel bar. Vi går igen. Hej då. Vi är på fel bar. Jag har min telefon. Ja, och jag tar min jacka. Ja, men kullersten och de här skorna. Jättebra plats. Nej, men aldrig i livet. Så, nej, men så långt. Nej, men Panja, jag vägrar. Nej, men jag gör inte det. Nej, men jag gör inte det faktiskt. Ett, två, tre. Motbyxor! Vi kommer! Nu är det fan trappor! Tack. Jag känns löst. Ja, du la på panik. Åh, jävlar! Det här var lite onödigt mycket kan jag tycka. Men du vet, den här då typ... Jag trodde det skulle bli som en sprutt på den.
Det är ju mitt salt. Det kanske har kommit lite salt i sin. Nej, men det är... precis. Jag fick en. Kan vi snälla ta? Ja, Dör du? Oj, det här var en vanlig hot shot. Det är en hot shot. Är det en bad eller? Nej, alltså det är typ en klubb. En klubb? Ja. Man brukar den uppe torsdagar. Whenever you're ready, Bobo. I was born ready. Det är några dagar efter, jag ska inte ljuga. Jag trodde att jag hade tagit... Gud vad mörkt det var här inne. Ja, det ska tydligen vara så här mörkt här inne nu. Jag trodde att jag hade tagit sönder min kamera. Eller jag har tagit sönder min kamera. Men jag har varit händig och lyckats lösa det provisoriskt. Men jag tror att det här är mitt undermedvetna. Eller mitt, det är någon högre makt som säger att det är dags för mig att uppgradera mitt equipment. Så jag måste gå och köpa en ny kamera. Men det är inte något jag kommer göra nu på Stubberten, för jag ska byta om. Jag ska på en middag och jag måste gå om några minuter i princip. Ja, yeah, it's a mess. Här inne kommer det för evigt vara a mess. Men, ni ska få hjälpa mig tänkte jag. Den här t-shirten är också från Yankee. Jag kommer länka mina plagg i beskrivningen. Jag fattar att jag har varit lite all over the place i den här vloggen, men det var som sagt för att när jag startade min kamera, jag vet inte efter vilken tequila shot jag märkte att min kamera inte riktigt fungerat som den skulle. Och dagen efter när vi sa... Jag har inte tid att berätta det här nu, men som sagt, det här kommer bli en härlig liten kompott. Jag ska på middag med Jakob, David, Oscar och Mikael. Och jag vill vara lite mitt emellan casual och dressy. Och den här skjortan är jag besatt av. Och jag har velat ha den länge. Den här är ju lite casual, ja, jag ska erkänna. Men om man dressar upp den med klackar så tänker jag att det är perfekt. Det är ändå måndag. Jag tänker så här, jag fattar att ni bara säger, men du har leggings på dig. Men jag tänker att jag ska dra på mig såna här strump... Klack, ni vet klackar som ser ut som sockar. Som de ser ut som att... För har jag leggings så ser det ut... Oh, det här vart skitsnyggt. Kolla, det ser ut som att det är hela mitt ben. Och det gillar ju jag. Det här betyder att jag borde gå 5 minuter tidigare för att jag ska klacka på mig. Jag kan inte kuta till tunnelbanan. Det är det här som gör att jag alltid i sista minuten måste ta Uber. Ej fy fan vad snyggt det här är. Kolla på det här. Det här är så här: hey, I'm casual but I'm still looking really really good. Det jag inte vet nu är om jag ska ha den här jackan som jag fick nu när vi var i Göteborg med Junkyard. Jag tänker att jag ska ha en brun väska oavsett den här, för då passar den med skjortan. Antingen så här. Det här är också jävligt varmt. Eller, hej Siri. Hur kallt är det ute? Just nu är det 1 grad. Ja, det är 1 grad. Det säger mig ingenting. Det här är alternativ 2. Kappa. Vad tycker ni? Ja. Båda är ju skitsnygga, men det är två helt olika... Det är två helt olika vibes. Jag tror fan att det här känns jättebra. Fast det var skitsnyggt med det andra också. Jag tänker att det här är lite såhär, oh, wait, you thought it through. Jag kommer ju avvisa lite av mig jackan. Oh, jag har inte tid. Det är så jävla typiskt mig. Man ska bara ta första alternativet och sen gå när man har bråttom. Nej, jag kör kappan. Vi kör kappan. Ja, han. Vi ser snöar, vi ser snöar. Jag hann med tunnelbanan. Och klockan är 17.59. Det här ska fan dokumenteras. För av det här sällskapet så är det alltid jag som är sen. Ni vet, jag är tidsoptimist. Men nu är jag ändå... Jag, alltså fy fan vad punktlig. Oskar kommer bli så stolt. Alla, hur punktlig för en gångs skull. Ja.
jättemycket. Jag bara, Oskar kommer bli stolt i den här papplådan. Och samla ut dem också. Jag vill inte att det ska vara tio. Vill man dricka vin till maten eller vill man... Det kan man inte få. Kanske öl. Så nu räcker det. Men sen Antonija, du får ta något steg. Jag är så jävla vuxen guy. Bara, nej. Du kan ta den där. Vad är det för fitt? Jag vet inte. Vad äter du det? Vad är det här? Kantarell? Oj, vad är det för någonting? Det är kantarell. Oj, den lät jättegod. Jag kanske tar take a nap. Jag skulle också kunna ta den. Vi tar take a nap. Det är så. Den här med den här med kul. Vet ni vad jag har gjort på tal om mitt badrum? Jag har rensat mitt badrumsskåp så alla mina grejer som jag brukar ha på tvättmaskinen ryms i mitt badrumsskåp. Oj, det är bra. Ja, jag fick gå två gånger till plaståtervunningen. Vad heter det? Plaståtervunningen. Jag vann. Jag cancellerar min andra drink. Ja, verkligen. Det gick ju rakt upp i systemet. Jag blir så här, ska jag köpa en tvättmaskin? Cancellera din order. Har du uttagit? Jag är tillbaka hemma. Jag försökte berätta till er innan att min kamera har jag tagit sönder. Jag tog sönder den i Göteborg. Jag vet inte riktigt när och hur det hände, men det hände. Så jag måste gå och köpa en ny kamera. Så det får hända inom kort. Men vi hade det så jävla kul i Göteborg. Jag älskar ju att vara i Göteborg. Och Young Girl hade styrt upp det så himla fint. Vi hade tänkt att vi skulle fota massa bilder med massa outfits. Men det blev lite ont om tid. Därav också att jag inte har vloggat jättemycket. För vi gjorde också en takeover på Young Girls Instagram. Och jag la lite mer fokus där, tror jag, på min egna vlogg. Men jag kände ju spontant att jag måste åka till Göteborg i ASAP. För att jag älskar vibe i Göteborg, jag älskar människorna i Göteborg. Jag träffade en kompis i Göteborg som, eller han mötte upp oss, tog en drink med oss. Och hängde med oss resten av kvällen, som jag inte har träffat på 10 år, tror jag. Och det var så jävla... Och jag har ändå en del vänner i Göteborg. Så jag vill verkligen åka tillbaka dit och vara... Men en helg typ. Det var i alla fall dunder. Jag är jättetacksam. Så tack till Young Girl för att vi fick åka på den här helgen. Nu tänkte jag att jag skulle visa er. Jag har ju julpyntat hemma. Det här är nya kuddar. Den här kudden är inte ny. Men den här kudden är ny. Hur är det fin? Några av er har kanske redan sett min julgran på Instagram. Och lagt märke till att jag inte har något glitter i min julgran. Och det är för att jag har köpt såna här. Som jag ska... Men jag trodde att de skulle komma med klämmor. Helvete. Fan. På bilden så hade de klämmor. Så man sätter dem här lite över. Nu ångrar jag också mig. För att jag skulle ha beställt ett par egentligen med silver. Såg jag sen. Jag såg att bilden hade blandat. Men jag tror att det här kan bli så jävla fint. För det är ju glitter på de här. Fast inte så traditionellt glitter. Men nu måste jag bara komma på något sätt hur man ska sätta fast dem i granen. På bilden så hade de små klämmor som man bara klämde fast dem. Men det kanske man kan köpa på Clas Ohlson eller någonting. Jag får gå på stan. Jävlar vad de... Det är glitter överallt. Jag har köpt det här på Amazon. Så att om ni... Amazon.se finns ju nu. Så att jag har beställt dem där. Vi har sökt på Pinchos och ätit idag. Det var skitmysigt. Klockan är 9:05 nu. Och jag tror faktiskt att jag ska ta bort sminket och gå och lägga mig. Och förhoppningsvis gå upp tidigt imorgon. För att imorgon ska jag... Måste jag filma och redigera en video. Sen ska jag iväg och podda. Och sen ska jag också på dejt. Ni som lyssnar på podden, ni vet att jag gav mitt nummer till en kille när jag var i Östersund. Som bor här i Stockholm. Och det är han jag ska träffa imorgon. Lite oklart baserat på vad jag smsat idag. För nu har han fått att låta som att jag vet inte vad. För att, ja, det är jätteoklart vad vi ska göra. Jag tänkte bara att vi skulle ses och ta ett glas någonstans. Men han har tydligen andra planer. Så att jag håller er uppdaterad på vad det blir. Men nu blir det som sagt gå och lägga mig. Och jag tror att jag avslutar den här vloggen här. Helt enkelt. Jag vet att det kanske blir en kortare vlogg. Men det är mycket för att min kamera som sagt... jag har tagit sönder min kamera. Men jag känner hellre en kortare vlogg än ingen vlogg. Och sen ska jag, om jag hinner... imorgon, alternativt på onsdag, gå och kolla efter en ny kamera på Mediamarkt eller Elgigant eller någonstans där de har kameror. Jag har en liten idé på vad jag vill ha för kamera. Och så får vi se vad det blir helt enkelt. Men håll ögonen och öronen öppna tills jag
va? Ni får följa mig på Instagram helt enkelt för att hålla lite utkik. Och framförallt om ni vill hjälpa mig med någon kamera, om ni vet någon som är dunder, let me know. Jag vet att det finns någon grym från Sony också som jag ska kolla in. Så jag tänker att jag vill gå och kolla lite på någon butik. För det viktiga för mig är ju att få med vid vinkel. Med det sagt, glöm inte mina rabattkoder hos Junkyard som är NT10 som ger 10% på ytterligare rea. Så allt som är på rea på Junkyard, använder ni koden NT10 så får ni ytterligare 10%. Och på ordinarie pris så använder ni NT20. Får ni 20% på allt som är på ordinarie pris. Inte illa. Tack Junkyard för att ni har sponsrat den här vloggen. Tack till er som har tittat. I hope you guys liked it. Har ni missat den här videon eller den här videon, please check them out. That's it for this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out.